apostladagen. Apo, för bort, och ställa in, för iväg. Apostelen, sända iväg. Apostel, grekiska för en som sänds iväg. En bärare av budskap, en budbärare. Passande den här söndagen att den då har fått underrubriken Sänd mig, så talar en ivrig budbärare. Lukas evangeliets 5:e kapitel. En gång när han stod vid Genesarets sjön och folket trängde på för att höra Guds ord fick han se två båtar ligga vid stranden. Fiskarna hade gått ur för att skölja näten. Han steg i den ena båten som tillhörde Simon och bad honom att ro ut ett litet stycke. Sen satte han sig ner och undervisade folket från båten. När han hade slutat tala sa han till Simon: Ro ut på djupet och lägg näten där, ut näten där. Simon svarade: Mästare, vi har hållit på hela natten utan att få något. Men eftersom du säger det ska jag lägga ut näten. Och de gjorde så och drog ihop en väldig mängd fisk. Näten var nära att brista. Och de vinkade åt sina kamrater i den andra båten att komma och hjälpa till. De kom och man fick så mycket fisk i båda båtarna att de höll på att sjunka. Då kastade sig Simon Petrus ner vid Jesu knä och sa: Lämna mig, Herre, jag är en syndare. För han och de som var med honom greps av bävan när de såg all fisken de hade fångat. Likaså Jakob och Johannes, Zebedaios söner, som hörde till samma fiskelag som Simon. Men Jesus sa till Simon: Var inte rädd, från denna stund ska du fånga människor. Då rodde de i land, lämnade allt och följde honom. Fånga, att fånga människor, det låter som något man skulle kunna ha synpunkter på. Wanted, dead or alive, brukade det ju stå på de där affischerna i Vilda Västern som skerifferna satte upp i jakten på någon stor bov. Död eller levande, samma belöning oavsett i vilket skick du levererar boven, oavsett hur du infångar människan. Är det samma sak här? Absolut inte. När Jesus talar till Simon Petrus om att han ska fånga människor använder evangelisten Lukas ett grekiskt ord som är långt mer subtilt än så. För det första säger han att de som ska fångas, de ska fångas levande. Och för det andra säger han inte så mycket att de ska fångas som man infångar bångstyriga djur, utan att de ska fångas i bemärkelsen räddas. Typ som när det brinner i ett hus och man fångar upp någon i ett brandsegel. Räddad levande till fortsatt liv, alltså. Nytt liv. Så ska man kunna säga. För det är ju så han vill ha oss. Det är så han behöver oss, Jesus. Levande där vi är. Några halvdöda fiskar, passiva ordertagare, frågar han med förlov sagt inte efter. Det är själva nyckeln till detta med sann och trovärdig kristen mission. Att den utgår från och syftar till liv, till något gott. Bilden av branden och brandseglet, den är bra. Det gäller när det gäller räddningen, men kanske lite mer problematisk när det gäller det där med elden. Även om den kan vara väl så sant för många människor i utsatta situationer. Nej, men sund mission handlar mycket mindre om att hota med eld som att välkomna till liv, det nya livet. Så att det på Kristus affisch är ju inte står dead or alive utan bara alive. Wanted alive, alive to a new life, med löfte om en hittedön, ljusår större än vad vi människor har räknetal för.